Hej och välkomna till en ny recension. Idag ska jag pröva Bravo säsong sommar med smak av äpple och fläder. Så den här är bara tillfällig nu över sommaren. Osäker på när den släpptes, men jag tror att den är hyfsat ny. Och jag älskar fläder, så fläder och äpple lät väldigt gott ihop. Och den här köpte jag igår, så att den är kall. Så då är det väl bara att smaka på den och se om den är god. Vi ser. Luktar lite fläder om den. Får se om den är god. Den smakar lite fläder. Jag skulle vilja jämföra med vanlig äppeldryck från Bravo. För jag är osäker på hur pass mycket fläder den smakar. Man känner ju av att fläden är där, men man känner mest äpple eftersom det är äppeldryck. Hur pass stark flädesmak den har jämfört med äpple är faktiskt svårt att säga. Jag hade velat göra ett blindtest på äppeldryck och fläder, känner jag. Men ska jag ge den ett omdöme, så tror jag att den får typ en sexa. Man känner fläden, men den är liksom inte överdrivet påtaglig eftersom du har syran från äpplet också. Så syran från äpplet tar typ ut flädesmaken. Men man känner att den är där. Men jag kommer göra en uppdatering av den här videon, så kommer jag jämföra både äpple och den med fläder. Så häng kvar. Så, välkomna tillbaks. Nu ska jag alltså jämföra skillnaden på säsong, sommar, äpple och fläder och sen Bravo,
Bravos vanliga äppeljuice. Den här. Som inte jag hittade i någon mindre förpackning. Så det fick bli en 2 liters. Så. Det har gått 2 dagar sedan jag började med recensionen. Så tar vi väl och smakar om den här. Då vi börjar med äpple och fläder. Jag tycker flädersmaken är lite tydligare den här gången. Och så prövar vi Bravos vanliga äppeljuice. När man jämför dem sida vid sida så kan man konstatera att den här smakar mer fläder än vad jag trodde. Den har faktiskt väldigt tydlig flädersmak om man jämför båda samtidigt. Så ja, Bravo säsong sommar med äpple och fläder smakar mycket fläder. Den är dessutom syrligare än Bravos vanliga juice. Det är fläderblomsextrakt, arom och citronsyra. Och juice av äpplen 99%. Jag tycker att den är god ändå. Den är som sagt syrligare än Bravos vanliga äppeljuice. Vilket är uppfriskande. Funkar väldigt bra vid varma sommardagar. Igår kom jag hem från jobbet och så tog jag ett glas av fläderjuicen. Och det var väldigt gott. Så vid varma sommardagar så är den väldigt god. Ja, vad ska jag ge den för betyg då? Det är ju frågan. Jag är tveksam på om jag kommer köpa den igen. Men den kan få 6,5 av mig. Nu köper inte jag jättemycket juice eftersom juice har gått upp så pass mycket pris. Så 6,5 tror jag är ett rättvist betyg för den. Och det var allt för dagens recension. Tack för att ni har tittat och så hoppas jag att vi ses snart igen. Hejdå!